51. Det här är 5762 Löster som är ute och ränner på den där. Jag tänkte glömma bara en innan bakten är stängd. Vi kör den. Vi kan gå och leva två centrum. Nu stickar man ner mot centrum. Där har vi ett litet nu här som kör då bara. Här får vi den bussen. Sticker jag mot centrum, släpper de stafasen han har med sig. Om man har några, jag vet fan. Ups, pluttar och pluttar till luften där saken. Så det kommer 58 också. Mot nyhetssamman. Vad ser hon där? Tack och elevrekord.